Hallå allesammans! Detta är Joker 4. Nu fortsätter vi på vårt roliga äventyr. Fär som hon ska. Men hon där ska. Men vad ska man egentligen tror jag? Hämta nyckel. Men kolla där! Kolla där! Det är fan sjukt där. Börjar redan den här delen med hyfsa. Nice! Det är skit. De var väldigt långsamma de här gubbarna. Vad är den jävla nyckel där? Jag förstår inte. Ja. Kör på den. Jaha, men en annan nyckel för att komma ut. Men då? Kan vi gärna vara snabbare? Vänta. Jag vet inte vad man ska göra. Vänta, vänta, jag kan tror jag kan. Nu vill vi klippa något, kanske. Jag tror jag kanske jag håller mig bara lite lågt. Kom igen då. Vilka fan. Nej, vi får ta och klippa här igen. Faktiskt. Yeah! Kolla där. Nu fixar det. Efter det här blir jag faktiskt redigerad lite. Kom igen. Ja. Jobbar de där nu? Ja, vad fan var det där då? Hur ser jag dem? Kanske man ska in där? Inte in där. Kanske man ska... Jag har ju försiktigt här nu. Det var fan min tjej är men. Åh, det var ingen. Vänta, ska du koka nu, ursäkta. Ja. Fel väg. Ja. Nej, vi tar och klipper det igen. Så där. Och där faktiskt. Får faktiskt bli den. Kan. Vad man ska nu. Men vi får ta faktiskt paus. Jag måste fan redigera lite. Men ha det bra. Så är det för i alla fall nästa del. Hej.